Vimos a un team de ella. No te lo digo. Vimos a un team de ella. Yo creo que es cierto, ¿no? Y sus tantas se Det gick inte som planerat riktigt. Hoppas att ni är besvikna. Nej, det ser bra. Det ska ni ha allihopa. Vi kan ju säga att det finns planer i höst att trycka såna här coola, hipstriga vinyler. Eller hur? Kul va? Ring oss i höst en gång, så ska vi se. Numret finns någonstans. Ja! Ja, men det är...